Så där, klockan är inte ens tre. Jag är i Sundsvall. Jag har en GoPro och jag har punka på mina, ja, vad är det, Continental Compact med super punkaskydd. Ja. Låg etta ett tag, ligger nu tvåa, har snart inga poäng alls i timmen. Kommer jag före Joel Fritz så är jag glad. Nu, jag ska gå till bilen och se om jag kan bilturfa lite sista timmen. Det är det enda hållbara turfsättet, uppenbarligen.